ett magiskt kungarike bor en vacker och rar prinsessa. Hennes namn är Askungen. Hon är mjuk och vänlig och bryr sig alltid om andra. Hennes närmaste vänner är djuren. Nu ska vi träffa Elsa som kommer att få en riktig överraskning. Wow, hundvalpar! De är så söta! Hundar är mina favoritdjur. Vem är det? Kan det vara en god fe? Hon är verkligen söt och jättesnäll. Hon ska visa mig hur man tar hand om en prinsessas bästa vän. Jag lär mig att hundar behöver massa kärlek och omvårdnad. Att få dem att känna sig lyckliga och trygga är jätteviktigt. Med mycket klappande och kelande kan jag lova att vi kommer bli bästa vänner. De är så roliga och de har en massa energi. De älskar när jag leker med dem. Och så hjälper de dem att hålla sig friska och i form. Deras favoritlek är dragkamp. Och de vinner oftast över mig. Med rätt omsorg och mycket träning kommer valparna att växa och bli lyckliga och friska hundar. Precis som sin mamma. Hon är så smart. Och man kan se att hennes valpar vill bli precis som hon. Jag inser att när man ger kärlek och respekt, det är då det blir magiskt på riktigt. Och att man verkligen kan bli trött av att ha så här mycket kul. Godnatt, valpen! Min magiska nya vän är så snäll. Hon säger att jag har skött mig jättebra. Och att jag har förtjänat ett märke för hur jag behandlar djur. Jag är verkligen stolt. En dröm har blivit sann. Det här minnet ska jag bära med mig för alltid.